Annyeonghaseyo yorobun. Nej, vi ska inte prata mer koreanska än så. Jag ska inte förolämpa det här vackra språket. Tar man sig fram på engelska? Ja, det gör man ju. Man pekar och ler, ni vet hur det är. Men lär dig tack och hej. Hej och tack. Det behöver man alltid kunna. Hej, annyeonghaseyo, med bock. Annyeonghaseyo, tack. Kamsahamnida, också bock. Man bockar bara. Det är artigt. Det är alltid bra att vara artig. Varför lär jag mig koreanska? All min tid framför tvn och 30-50% av min tid när jag lyssnar på musik pratar om koreanska. Det är frustrerande att inte förstå vad de säger. Det är inte svårare än så. Är det svårt att lära sig koreanska? Korta svaret, både ja och nej. Långa svaret, koreanska tillhör språkstammen koreanska språkstammen. Då förstår ni, det är inte relaterat till något annat. Det finns låneord, hängdepung, kolla, copy och så vidare. Vi har också lite tur med alfabetet. Det här är King Sejong. Han var kung på 1400-talet och uppfann hangul. Innan dess hade man skrivit med kinesiska tecken. Vi tar ett exempel. Koreanskaste av de koreanska orden, kimchi. K-I-M-C-I. Därför Google är vår bästa vän när vi är utomlands. Det här fungerar på alla språk. Här, Google, trycker man på sin lilla där. Översätt. Röd ginsengfilé. It's magic. Och då som allergiker, då vill man bara, vad innehåller röd ginseng? Är det gluten i röd ginseng? Fan ska jag veta det. Trycka där. Nu kan jag till och med zooma. Produkten är gelé. Då står det på svenska här. Undvik plaster med god ventilation. Det är inte allt som är logiskt, ska jag tillägga. Det är ju en Google Translate-grej. Men det är bra mycket bättre än ingenting. Bilder. Här kan man ta... Till exempel i Sydkorea får man hela tiden så här varningar i telefonen. Och då behöver man ju veta vad det står i dem. Är det kärnvapenkrig eller är det en bortsprungen pensionär? Så då kan man köra Google Translate. Då ser vi här på Jeju Island så kan flygplatsen vara överbelastad på grund av instängda flyg. På grund av starka vindar och kraftiga regn. Sjukt bra information. Hade aldrig kommit till mig om det inte var för Google Translate. Hade ju även fungerat i Papago. Och det hållet så fungerar Google Translate oerhört bra. Man kan läsa skyltar, man kan läsa menyer och det mesta. Däremot när man ska gå till andra hållet, från svenska eller engelska till koreanska, då är Google Translate vår värsta fiende. För att Google Translate kan du inte definiera vilken artighetsnivå du pratar på. Och i koreanska så har man minst 3 artighetsnivåer. Du kan prata casual, artigt och sen formellt. Hur du tilltalar vem är ju naturligtvis skitviktigt. Och Google Translate, de kör lite random. Man vet inte riktigt. Och vet man inte så vet man inte hur man tilltalar en person. Så det kan bli oerhört oartigt. Där har vi istället en app som heter Papago. Då kan man välja artighetsnivå. Vi kan inte prata om ett östasiatiskt skriftspråk och inte prata kalligrafi. Kom igen. Har man någonsin sett ett historiskt K-drama så har man sett det jag väljer att kalla penselporr. Ni vet, man målar sakta med bläck på rispapper, gärna i motljus, slow motion. Det finns ett område där finns det jättemycket penslar, jättemycket papper. Ja, det blev jättedyrt. Men det blev också jätteroligt. För när ska jag annars hitta en sån här bläcksten när man skrapar sin bläckstav? För bläck kommer ju i
i stavar såklart. Löser man upp det mot lite vatten när man skrapar det mot sin sten. Det här bläcket är sumibläck, traditionellt japanskt bläck. Och ja, med det tackar jag för uppmärksamheten och lämnar er med lite egeninspelad pensel på. Tack och adjö!